15. Startbilen rullar, vilket innebär att vi har klart för start, lopp 4, Sabins lopp. Och vi har nu de 7 ekipagen med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen fältet. Samtliga ekipage felfria från start. Mycket snabb ut nummer 8, Brolin. Tilledningen 8, Brolin. Ryggledaren nummer 3, Sonja Kiro, första häst i andra spår, 7 Blomsterprinsen, hängande ute i tredje spår, nummer 6, Guli Hector, andra utvändigt, 5 MP Domino, tredje häst på innern 1, Belina RF. Fältet avslutas av 2, Saga Kiro. Där framme i en ledning på 4-5 längder, nummer 8, Brolin, Jan-Olof Persson. Andra häst, nummer 3, Sonja Kiro. Brolin passerar 500 meter på 1.26,2. Det är bra fart i det här treåringsloppet. Där framme alltså nummer 8, Brolin, Jan-Olof Persson. Lucka på 4-5 längder ner till andra hästen, nummer 3, Sonja Kiro. Tredje häst invändigt är nummer 6, Guli Hector, första häst i andra spår, 7 Blomsterprinsen, andra häst i andra spår, nummer 5 MP Domino. Men där framme ångar han på nummer 8, Brolin, på väg att passera 1000 meter. 1000 meter passeras där på 1.26,6. Ny andra häst, nummer 7, Blomsterprinsen, vilket gör att första häst i andra spår utan rygg är nummer 5, MP Domino. Men där framme ger sig Brolin ut på avslutningsvarvet i en ledning på gott och väl 10-15 meter före nummer 7, Blomsterprinsen. Tredje häst invändigt 3, Sonja Kiro. Fjärde häst invändigt 6, Guli Hector. Första häst i andra spår 5, MP Domino. Men där framme trummar han oförtrutet vidare. Nummer 8, Brolin, fortsatt 10-15 meters ledning före nummer 7, Blomsterprinsen. Fortsatt trea, nummer 3, Sonja Kiro. Fjärde häst på innern 6, Guli Hector. Femte häst nummer 5, MP Domino. Fortsatt ledning med 15-talet meter för nummer 8, Brolin. Andra häst nummer 7, Blomsterprinsen. Där framme nummer 8, Brolin, ledningen alltjämt 15-20 meter till stallets andra häst nummer 7, Blomsterprinsen och Mats Ljuse. Brolin har nu bara 250 meter kvar till mål. Blomsterprinsen börjar knappa in lite grann in på upploppet. I ledningen 10 meter ungefär för nummer 8, Brolin. Andra häst alltså 7, Blomsterprinsen. Blomsterprinsen närmar sig hela tiden. Meter för meter. Det är knappa 100 meter kvar till mål. Alltjämt Brolin, Blomsterprinsen närmar sig hela tiden. Kort bit kvar till mål och det blir 8, Brolin. 7 Blomsterprinsen, 6 Guli Hector.
segraren är klar i kvällens fjärde lopp, Sabins lopp, Svensk Travsports unghästserie, Norrlands elitserie, ett försök. Tillika Enstrands hovslageris lopp. Och segrade det gjorde nummer 8, Brolin. Brolin är uppfödd av Linda Häske i Västra Ämtervik. Äger det gör Melby Gård aktiebolag. Tränare och körsvän Jan-Olof Persson. Segertiden på Brolin 28,2, vilket innebär ett nytt banrekord för treåriga utlandsfödda hingstar och valacker. Alltså segertiden 28,2. Ja, ett välbekant ansikte som strax ska äntra vinnartribunalen. Ja, om du orkar gå upp för trappen, farbror. Man vet ju aldrig. Kom fram här lite grann, Jan-Olof. Jo, jag säger det är ett välbekant ansikte, men dressen är inte lika vanlig, kanske framförallt i kallblodssammanhang. Stort grattis till det här. Tack så mycket. Vilken häst. Ja, en fin häst. Jag tycker han har lovat gott hela tiden och sådär. Men nu har han får hoppa lite några gånger på slutet och sådär. Men idag var det stabilt och fint. Han är väl anmäld till kriteriet? Jo då, det är han. Ja, det är han. Det är flera som är. Ja, det är flera som är. Du, Mats vann med den här på Dannerod och frågade om han kunde göra den här Brolinsnurren efter seger. Jag tror inte jag ska be dig. Nej, jag har inte det. Den är för jobbig. Den är för jobbig, ja. Du, det här var ju också ett lopp som vi kör för att hedra delvis då minnet av Sabin, och det är väl en häst som du naturligtvis har koll på. Ja, absolut. Och jag tänkte där sen jag hade gjort provstarten och joggat på bortre långsidan här och att det var väldigt fina treåringar som mönstras här idag, men jag tänkte det har trampat åtskilligt fina kallblod på den här banan genom åren, så att ja, det känns riktigt genuint att komma hit faktiskt och visa lite kallblod. Det blir lite extra en sån här dag naturligtvis, och för dig också att köra bara kallblodslopp måste kännas lite speciellt. Ja, det tycker jag. Och jättebra initiativ ifrån Skellefteå här och köra den här dagen. Och får vi slipa lite på propparna och så där och se vad det finns häst i för klasser och sånt där. Men så här långt är det bra. Absolut. Du, Sabin hade ju ett rekord. 182 segrar. Ja, jag tänkte just fråga det. Vem var det som var ofin nog att göra det? Ja, du får gå, Jan-Olof. Jag ska inte pressa honom mer, Jan-Olof Persson. Det var ju han själv som gjorde det med Järvsöfax naturligtvis. Som ju vann 201 segrar på 234 starter. Danny, Sabin, det var ju Henrik och Stig Lindmark och Skellefteå Travet in personum. Verkligen. Här har då kallblodsvännen Jan-Olof Persson vunnit med Brolin. Och i det här loppet är det alltså Svensk Travsports hederspris till segrande hästs ägare, hästskötare och uppfödare. Det är också hederspris till segrande hästsägare i form av en sele från Valsten samt hederspriser till körsvän, tränare och hästskötare.